Hej och välkomna tillbaka till Lilands liv, eller Annikas liv, eller Liland. Vi följer Liland just nu. Och i förra avsnittet så gick han ner på ett knä och friade till Annika. Jag vet inte. Kommer hon att säga ja? Vill hon gifta sig med den här urslingen som bara vill flirta med någon? Och hångla med Annika? Alltså, snygg taktik där, ifall du vill att hon ska hångla med dig. Du kan du fråga om de vill, om hon vill gifta sig. Ja, det ser ju ut som hon sa ja, hörru du. Ja, de är förlovade nu. Du har din hand i hennes bröst. Vi får ta kort här uppe. Han har ett örhänge, det har jag aldrig sett förut. Han har väl haft det hela tiden, kan jag tänka mig. Han har två örhängen till och med. Ja. Och han håller fortfarande den där fåniga drinken. Alltså jag blir ju knäpp. Men går det att göra en make-out nu eller? Nej, det går inte. Men han, däremot så kommer han falla ihop och somna. Så han använder sin sista styrka till att, vad heter det? Propose. Fria till Annika. Så nu tycker jag ni får åka hem till Annika till exempel. Det här går inte. Åk hem till Annika och sov. Eller i och för sig, vi gör så att nu byter vi till Annika. Det här var lite knepigt. Ja, och var hittar vi Annika? Om inte vid karaoke-maskinen, såklart. Ja, så. Jag var tvungen att starta om datorn för den här nya GeForce Experience är inte en jättebra upplevelse, tycker jag. Jag känner inte det. Men om Annika ändå sjunger... Okej, så... Vilka här kan sjunga med? Mike Mann. Ja, just det. Det var ju en sim som ni hade delat till min andra serie som ligger vilande just nu. Får se om jag startar upp den igen. Men ja, ni hörde ju att jag sa att jag gjorde alldeles för många videos, så jag bestämde mig för att bara koncentrera mig på Annika-videosarna helt enkelt. Så att, men ja, sjung med honom då. Sen måste vi åka hem med Liland. Är han fortfarande här ens? Eller liksom, alltså när man byter sim så drar ju andra simmar iväg bara sådär. Som var där alldeles nyss. It's all very, oj, vad händer här? What is this? Beror det här på den här Lot Trade, vad det nu heter? För det är någon så här akustik som är bra här. Men det var förskräckligt. Så Annika bara sätter igång och sjunger med en i personalen. Ja, yeah, det kan man göra. Ja, i alla fall så tog jag era simmar som ni hade delat med mig med hashtaggen videmat och satt in dem i det här spelet lite här var. Så att om ni känner igen en sim så är det därför. Men jag kommer inte göra något speciellt med dem, jag bara tyckte att de hade rätt att leva, de också. Tänker du Annika? What's on your mind? Hallå? Jaja, vet du vad vi är? Nu åker vi hem med Liland och sover med honom. Så det tycker jag att vi gör på en gång. Här bor Annika, dit åker vi. Jag har inte spenderat någon tid med att försöka... jag har ingen aning när hon jobbar heller. Det får vi ju kolla, om man säger så. Liland von Sand. Jag undrar om han ens har berättat för Annika varför han... heter von Sand. Alltså jag vet inte vad det är, men jag har liksom börjat lägga märke till hur robotaktiga simmarna beter sig i olika situationer. Till exempel när tomten laddas, de bara står. Gå på toaletten först, tycker jag, och sen så är du sugen med på att flörta. Jajamän, det kan vi fixa. What? Han har en personlig... Jaha. Okej. Okay. Ja, men då får vi väl sova utan honom då. Där börjar jobbet. Om 10 timmar. Det är gott om tid. Däremot är hon hungrig nu helt plötsligt. Och vi har inte fixat något kök ännu. Det var förskräckligt. Men, varför tar de tupplur?
Alltså, jag tror att de sover mycket bättre om de sover på riktigt, om man säger. Jaha. Men eftersom Annika nu sover igen så tänker jag göra ett litet uppehåll och avsluta det här avsnittet. Och vi ses nästa gång. Där vi återigen träffar en förlovad Annika. Det var inte illa. Så här ser hennes sovrum ut, by the way. Tror ni att det är några råttor förresten? Jag måste ju titta. Det var ju ett råtthål här. Tänk att det finns några råtta där. Ja, vi får se om det kommer ut några råtta någon gång när vi ser den. Så ni får ha det så bra tills nästa gång. Hej då!